Lasta på flaket. När flaket dras på ska fordonet stå rakt i linje med flaket och kraftuttaget kopplas in. Fordon som har stöd ska stödjas. Och om det finns ett underkörningsskydd ska detta vara indraget. Öppna flaklåset och flytta krokarmen bakåt helt. Kör ut lyftcylindrarna för att flytta lyftarm med krokarm bakåt. Placera kroken till flakets lyftbygel rätt och haka på den. Dra upp flaket genom att köra ihop lyftcylindrarna. Varning! För att undvika skador på enheten ska flaket dras på med den tidigare bakåtvinklade krokarmen. Lägg i parkeringsbromsen när flaket inte längre har någon markkontakt. Kör fram krokarmen så att flaket fortfarande ligger på styrrullarna. Stäng flaklåset och kör in stöden i förekommande fall. Kör vid behov ut underkörningsskyddet bak till i förekommande fall. Stäng av kraftuttaget och ställ vid behov tillbaka luftfjädringen till normal drift. För att undvika olyckor krävs det slutligen att fordonet samt flak och last kontrolleras före avfärd. Den gröna lampan på hyttstyrningen och fjärrkontrollen signalerar transportläge.